Vi ska prata EPPM nu. Det har redan pratats en massa om EPPM. EPPM är ju ett attribut som vi har i vår attributprofil. EPPM är ingen ny företeelse och det är inte vi skolfederation som har kommit på EPPM. Utan det har funnits, då, fyllde väl 20 år här för ett tag sedan i den akademiska världen och forskningsvärlden. I 20 år. Och de tog ju fram det här för att det behövdes. Något sätt att skapa användare. Så därför tog de fram EPPM för att lösa den problematiken. Vi kommer in på det längre fram. Jag ska först titta på hur EPPM ser ut. Det är helt enkelt en användaridentifierare, sen ett snabel-a och sen ett scope. Och det där scopet kan i teorin i alla fall vara vilken sträng som helst, så länge den är unik för organisationen i vårt fall. Men vi har valt att sätta det som kallas scope där till en DNS-domän istället. Användarnamnet är ju helt enkelt användaridentifierare, och den måste ju då vara unik för användaren, och den måste också vara beständig och får inte återanvändas. Den får alltså inte delas ut igen till någon annan. Det var, jag tror det var Alingsås, som om de hade någon som slutade på skolan eller försvann från skolan utan någon anledning och sen kom tillbaka, så återdelar de samma, och det är ju alldeles utmärkt. Det går jättebra att göra. Men inte då att man använder namn och sådant som Johan eller liknande, och så kommer någon annan Johan och så fick den Johan det här idet då. Och varför det är så väldigt viktigt är ju för att om den första Johan är rektor och den nästa Johan är en elev och så ska den logga in då i samma tjänst, så blir det kanske inte så bra om tjänsten inte har rensat bort den första Johan. För då kommer eleven in som rektor Johan och kanske får alldeles för mycket access och kan hitta på bus. Snabel-a i mitten då för att separera det här. Den som är snabb ser att det här ser precis ut som en e-mailadress. Och det gör det ju. Det är precis samma tänk också. Man skapar ju e-mailadresser också, för att man ska kunna hitta till rätt e-mailserver och liknande. Så det är samma tänk som en e-mailadress. Men här vill vi ju gärna att man inte använder e-mailadresser. Utan det måste ju vara någonting som är separerat från resten av miljön. För annars kan det vara svårt att göra det här beständigt. Till exempel om man helt plötsligt bestämmer sig för att inte ha kvar sitt AD eller slår ihop två organisationer och de går in i varandras AD och så byts en massa värden i AD och så var det de värdena som man använde för det här, så kan ju det ställa till det. Sen ska man nog vara försiktig med vad man använder också som användaridentifierare, så man inte börjar också där plocka en massa data från AD som kanske man inte ska skylta med, som sådana där som inte är så snälla då. Kan använda för att kartlägga ADT och sådant. Så vi är väldigt inne på, igen, Alingsås, de använder GUID. Det kan man använda normalt sett då. Så, eller jag gissar att deras GUID inte är kopplade till någonting annat. Den existerar bara för EPPN. Och då är det ju verkligen beständigt och unikt. Så det är ett bra exempel. Vi kommer till lite mer exempel lite senare i den här presentationen också. Scope har vi varit inne på. Det är en kontrollfunktion som då binder det här attributet till utfärdande organisation. Och det är just det som jag sa då, för att den här Johan då, rektor och elev, nu har jag skrivit Kalle där. Kalle från Lerum och Kalle från Borås inte ska ses som samma Kalle utav tjänsten. Och återigen kopplingen till e-mailadress. Kalle från internetstiftelsen.se ser ut som Kalle från arla.se utav en e-mailserver. Och det blir precis likadant här. Och det är verkligen, det är en viktig funktion. Det har varit stora tjänster
som har missat det här med scope och inte använt det. Och just haft det problemet att nu var det visserligen en snäll människa då, men han hackade deras system och kom in som andra organisationer på grund av att de inte hade scope i sitt federativa tänk. Och varför har vi valt domännamn som scope? Dels för att de är globalt unika. De registreras ju i toppen då utav ICANN, internetorganisationen ICANN. De står ju för den här roten. Och sen vi i Sverige står ju för .se. Vi sköter det även om .nu. Och därunder då är det ju hierarkiskt uppbyggt. Och du som organisation kan ju då köpa din del av den här en namnrymd i det här systemet. Och då äger du den och ansvarar för den. Och det går också då att bygga kontrollfunktioner på det här. .se är ganska lätt, där kan vi ju slå upp organisationer. Men om man till exempel har en .com eller något annat så kanske inte är lika lätt. Och sen GDPR nu försvårar ju sån här hantering också. Så där har vi faktiskt i den nya profilen sagt att vi släpper in metadata med vilket scope som helst. Och lika med domän i det här fallet. Och sen om det uppstår en tvist om Lerum upptäcker att någon annan har tagit Lerum, då ber vi helt enkelt de organisationerna att stoppa in ett unikt värde i domänen. Alltså då i någon DNS-server som kan svara på det. Och den som stoppar in rätt värde och som vi kan slå upp, den får helt enkelt ha kvar sitt metadata i federationen. Det andra metadata tar vi oss rätten att slänga ut. Kan vara bra att känna till. Använd en domän som ni äger, annars kan det bli problem längre fram. Och den är ju viktig också. Domänen är jätteviktig, att man kommer ihåg att betala den där lilla fakturan. Det brukar inte röra sig om speciellt mycket pengar, men det kan ibland glömmas bort. Och så blir man av med en domän. Det kan också göra ont. Så håll hårt i domänen. Och så här ser det ut. Och det där intyget i mitten, det är ju där EPPN:et skickas. Användarorganisationen och IDPN har ju alla sina EPPN. Och när en användare loggar in så checkar den ut sitt EPPN från attributregistret. Och i det där intyget då så skickas det. Om man inte har scope på plats, scope-hantering i federationen, så finns det ingen koppling. Då skulle den här IDPN där till vänster kunna skicka vilket EPPN som helst. Så Stockholm kan skicka Lerum och Lerum kan skicka Stockholm och vice versa fram och tillbaka. Och det var så också den här tjänsten som jag nämnde tidigare blev hackad. De fick in en IDP i federationen, sen började de skriva egna intyg med egna användaridentifierare, kanske inte just vad EPPN de kallar det då, men på liknande sätt. Så de loggar in som BMW och massa olika organisationer i den här tjänsten. Det står ganska mycket om det här på nätet, så det är inga egentliga hemliga uppgifter. Det här skapet då, hur kontrollerar vi det? Om man ser intyget där i mitten, i det här fallet så har du ett EPPN som slutar på, eller så har scopet det efter snabelat a.se. Och det är då entity ID IDP a.se som skickar det här intyget. Då måste den här IDPn som då heter IDP a.se, eller admin till den IDPn, ha laddat upp metadata till federationen som innehåller det här scope-värdet. Gör den inte det så ska inte SPN acceptera det där EPPN:et. Så när SPN får intyget från IDPN så kontrollerar den. Och det är det här entity-idet, så slår den upp det mot metadatat, plockar ut scopet. I det här fallet om allting stämmer så ska SPN hitta scopet a.se. Och då släpper den igenom attributet. Stämmer inte det där, om det är något annat scope i metadata eller inte finns en scope överhuvudtaget, så filtreras attributet bort från intyget.
Så om det är folk som skriver tjänster här, så slå inte på det här än, för alla IDPer har inte scope idag i vårt metadata. Så där kan man avvakta lite, och sen ska man vara på det klara med att EPPN filtreras bort, men resten av attributen kommer igenom. Så då måste man ju ha byggt applikationen så att den inte den reagerar på det helt enkelt och slänger en exception eller liknande. Vi har två lösningsexempel baserade på exakt samma grundtänk, men det är ett för Google Workspace for Education och ett exempel för Microsoft AD. Google-exemplet är skrivet i Python-kod och Microsoft är skrivet i PowerShell. Och istället för att ta en GUID så har vi tagit en alfanumerisk sträng. En sådan innehåller 36 tecken. Så har man en 6 tecken lång sträng, så blir det en hejdundrares massa EPPN när man kan tillverka från det där 2 miljarder någonting. Så gå upp till 8, 10, 12, 13 tecken eller något sånt, så tecken in ganska stor del av universums befolkning. De här exemplen använder sig av de databaserna som redan finns. Alltså Active Directory och Googles databas. Och börja helt enkelt då leta upp användare efter så kriterier som inte har några EPPN. Och tilldela den första den hittar, den får den här 00000. Och sen steg den på. Och nästa gång du kör det här skriptet så kommer den hitta det sista EPPN som tilldelades. Den gör en sök på det helt enkelt. Och sen så plussar den bara på ett till det och fortsätter traversera. Så det här skulle ju då gå att schedulera en gång om dagen eller hur ofta man nu vill. Eller köras manuellt eller så. Det får man ju bestämma helt själv då. Men som sagt, det här är lösningsexempel. Sen måste det ju här då fungera i sin egen miljö. Så om man då börjar titta på det här så titta lite noggrant på koden innan man verkligen trycker ut i produktion. Här har vi lite länkar till attributprofilen som är bra att läsa när man håller på med det här. Och det står lite mer om scope och viking. Det var vad EPPN är, väldigt kort.